Satsdelar och ordföljd. Satslära. Välkommen till den andra delen av satsläran. Nu kommer vi titta på begreppet sats, satsdelar och titta lite på hur ordföljden i en mening ser ut på svenska. Vi börjar med att repetera begreppet mening och införa begreppet sats. Repetition av mening kort. Börja med stor bokstav, sluta med stort skiljetecken. Och så är det här lite mystiskt att det ska innehålla minst en hel tanke. Och alltså, det här kan man ju diskutera begreppet en hel tanke. Men i språkligt avseende så menar man med en hel tanke att det är en sats, det är vad det kallas. En sats, en språklig sats är en tanke. Så, vad är alltså en sats? Jo, den uttrycker en tanke. Och en mening kan innehålla en eller flera satser. Är det därför man säger att en mening innehåller minst en hel tanke? Men den kan faktiskt innehålla flera. Och då innehåller den flera satser i så fall. Det här blev man kanske inte klokare på. För då blev man så här, jaha, men vad är en, hur ser en sats ut då? Och ja, här kommer vi in då på satsens innehåll. Att varje fullständig sats, för att det ska vara en hel tanke, så innehåller den åtminstone två saker. Den innehåller dels ett subjekt och dels ett predikat. Man kan se det här lite som, jag brukar ofta hänvisa till, tänk på det som en film. Varje mening är som en, eller varje sats är som en liten film. Den ska ha en huvudperson, det är subjektet. Och så ska ha en handling, någonting som händer. Det är predikatet. Subjektet i en sats. Det är den eller det som gör något. Och precis som jag sa då, är det satsens huvudperson. Nu när jag gör den här jämförelsen med film, då tänker man sig att ja, det är en huvudperson, det är en person alltså. En människa. Men ett subjekt behöver inte vara en människa. Det kan vara det, men det kan också vara ett djur eller en växt eller en sak. Om jag säger till exempel, bordet står där borta. Då är bordet subjekt och huvudperson. Det är bordet som meningen handlar om. Ett subjekt kan också bestå av ett eller flera ord. Om du vill ta reda på subjektet i en sats, då kan du ställa frågan, vem eller vad är det som gör något? Och det här kan vi testa med några exempel. Peter skrattar. Ja, vem är det som gör något? Det är nog Peter. Ja, titta. Peter blir blå. Det betyder att Peter är subjekt. Hunden skällde. Vem eller vad är det som gör något? Hunden. Solen kommer att lysa. Vem eller vad är det som gör något? Ja, det är solen. Här kan vi se just att huvudpersonen, subjektet, kan vara alltså en människa, Peter, det kan vara ett djur, hunden, eller det kan vara ja, ett icke-levande föremål som solen. Vi ska titta på några exempel till. Du och jag pratar. Ja, vem eller vad är det som gör något? Ja, du pratar, om vi får tro den här satsen. Men jag pratar också, så subjektet här, det är du och jag. Hela klassen försov sig. Ja, vem eller vad var det som gjorde något? Hela klassen. Den glada Greta ska läsa. Vem eller vad är det som gör någonting? Som ska göra något i den här då? Jo, det är den glada Greta. Här ser vi alltså exempel på att subjektet består av flera ord. Du och jag, hela klassen eller den glada Greta.
Tekniskt sett så kan man göra ett subjekt hur långt som helst. Det är bara att slänga in ännu fler tillägg till Greta där. Den glada, lilla, söta, snälla, arga Greta ska läsa. Vi ska titta på den andra satsdelen här. Predikatet. Predikatet, det är det som händer eller det som någon gör. Alltså handlingen. Kan vara i nutid, dåtid eller framtid. Och den typ av ord som utgör predikat är en ordklass som kallas för verb. Händelseord eller handlingsord. Det där är ordklass, det har vi inte gått igenom riktigt ännu, men vi kommer till verben så småningom. Men redan nu är det bra att känna till den här kopplingen mellan predikat och verb, för den är väldigt, väldigt stark. Predikatet består alltid av minst ett verb. Det här gör att ibland, kollar man olika grammatikböcker, kan det se olika ut. Ibland så kallas det, istället för predikat, kallas det för predikatsverb. Eller till och med bara för verb, för att likheten mellan de här är så stark. Jag tycker ändå att det finns en poäng i att använda, att skilja på. Att, därför att verb är ordklassen, då är vi på ordnivå. Predikat, det är satsdelen, då är vi på satsnivå. Om du vill ta reda på vad som är predikatets insats, då ställer du frågan, vad är det som händer? Vad är det som någon gör? Vi tar ett par exempel. De första känner du nog igen. Peter skrattar. Ja, vad är det som Peter gör egentligen? Han skrattar. Vi skrattar rött. Tyder på att det är det som är predikatet. Hunden skällde. Ja, vad var det hunden gjorde? Den skällde. Solen kommer att lysa. Ja, vad är det som solen kommer att göra? Jo, den kommer att lysa. Här kan man se att här behövs hela uttrycket kommer att lysa som verb. Eller förlåt, predikat. Du pratar och skrattar. Det har vi också exempel på. Där var flera predikat. Och också den sista här. Pelle skulle ha velat läsa. Hela det där räknas som predikat. För det talar om handlingen. Och det här är det som kan göra det lite knepigt med predikat. Att man kan ha flera olika sådana här verb på varandra. Det har vi både kommer att lysa och skulle ha velat läsa. Du behöver inte försöka skilja ut de olika verben i vad de har för särskild betydelse för satsen eller så. Det viktiga är att känna igen att ja, här är predikaten. Det finns, alltså de här två, subjekt och predikat, det är det man måste ha i en sats för att den ska funka. På svenska behöver vi både subjekt och predikat. Vi kan inte bara säga trött, utan vi måste säga någonting i stil med jag är trött. Annars är det ingen fungerande tanke. Det finns förstås fler satsdelar, fler ord i en sats eller mening än bara subjekt och predikat. Men de är inte nödvändiga att ha. Och där har vi objektet och utfyllnad. Det här är, man kan säga att man kan lägga på ytterligare saker i en sats och det kallas då för utfyllnad, lite allmänt. En speciell typ och vanlig typ av utfyllnad är objektet. Det här är så ett tillägg till satsen för att ge lite mer innehåll. Och det här kan man också dela upp i massa olika delar, men jag tänker inte göra det här. Utan jag tänker säga att den vanligaste typen av utfyllnad, det är objektet. Det är den eller det som blir utsatt för det som händer. Sen kan man tala om att det finns övrig utfyllnad då, som till exempel talar om när, var och hur någonting händer. Jag tänker gå in närmare på vad de kallas som satsdelar och så. Vill man ha reda på exakt varenda satsdel som existerar, då kan man
ta reda på din grammatikbok som sagt. Här räcker det egentligen med att vi känner till subjekt, predikat och objekt kan vara bra att känna till. Resten kallar vi för utfyllnad. Några exempel. Helena läser boken. Ja, kan du testa. Helena är subjekt. Läser i predikat. Det är vad Helena gör. Sen kommer frågan här. Vad läser Helena? Jo, hon läser boken. Där har vi objektet. Det, den som utsätts för att bli läst. Sen har vi nästa här. Peter är polis. Ja, vi har subjekt Peter. Och så har vi predikatet är. Problemet är att med den här satsen är att den blir lite... Alltså, Peter är. Predikatet är. Det har så lite innehåll. Så det funkar inte riktigt bra som en egen mening. Och då behöver vi den här utfyllnaden att vi talar om vad Peter är. Han är polis. Jag gick till skolan i morse. Ja, vi har jag som är subjektet. Och jag gick. Jag har ju predikatet. Sen det andra som talar om vart jag gick och när jag gick. Det är utfyllnad. Då blir det grönt. Och sen den sista här. Vi lär oss grammatik just nu. Ja, vilka är det som gör något? Det är vi. Vi är subjekt. Och vad håller vi på med? Jo, vi håller på att lära oss saker och ting. Det har vi predikatet, att vi lär. Och sen, allt det andra här är utfyllnad av olika slag. Vi lär oss grammatik just nu. Där har vi faktiskt ordet grammatik och oss, de blir objekt här. Det är de som utsätts för att bli lärda eller blir utlärda. Och sen just nu, det är övrig utfyllnad, det talar om när vi lär oss grammatik just nu. Den vanliga ordföljden i svenska, det här brukar kallas för rak ordföljd. Och i den följer satsdelen i den här ordningen att subjektet kommer först. Sen kommer predikatet eller predikatsverbet. Och sen kommer objekt och övrig utfyllnad. Några exempel på det här. Jag är glad idag. Jag är subjektet, det kommer först. Är i predikatet, det kommer därefter. Och sen kommer utfyllnaden glad idag. Huset är där borta. Huset är subjekt, det kommer först. Och sen kommer återigen det här predikatet är. Och sen kommer utfyllnaden där borta. Maria ska åka till Tyskland. Ja, vem är det? Det här handlar om. Det handlar om Maria. Och vad är det hon ska göra? Jo, katet. Och sen vart hon ska åka kommer sen till Tyskland. Erik har varit sjuk länge. Erik är subjektet, har varit i predikatet och sjuk länge är utfyllnaden. Rak ordföljd, inga större konstigheter skulle jag tro. Det här blir dock lite knepigt när man börjar göra omvänd ordföljd av olika slag. Det är det som ställer till det i svenska, att det finns olika typer av ordföljd. Den raka ordföljden är den vanliga, men sen när man till exempel formulerar frågor, då händer det saker. Då ändras ordföljden på det här sättet, att i direkta frågor byter subjekt och predikat plats. Ta exempel. Är du glad idag? Påståendet var du är glad idag eller jag är glad idag. Men när vi ställer en fråga då vänds ordningen så predikatet är hamnar först. Är du glad idag? På samma sätt blir det med den här. Är huset där borta? När
Det sen består av, när predikatet består av flera ord, då är det bara det första predikatet som flyttas. Om vi har den här som vi tittar på, påståendet var Maria ska åka till Tyskland. Formulerar vi det som en fråga, kommer det att se ut så här. Ska Maria åka till Tyskland? Det är då bara det första predikatet, ska, som byter plats med subjektet. Och på samma sätt då, om vi tar påståendet var Erik har varit sjuk länge. Gör vi det till en fråga, blir det på det här sättet. Har Erik varit sjuk länge? Första predikatet flyttas, byter plats med subjektet. Ordföljden kan också ändras av att man väljer att betona ett visst ord. Man kan lägga något annat än subjektet först i satsen. Till exempel kan man lägga objektet eller någon utfyllnad. Och lägger man någonting först i en sats, då hamnar betoningen i satsen på det här första ordet. När man gör det, då byter subjekt och predikat plats och vi får en sån här omvänd ordföljd. Det kan göras på lite olika sätt. Man kan också använda den här lite komplicerade formuleringen det är eller det var som Jag ska titta på några exempel på det här. Här har vi en rak ordföljd. Jag ska till doktorn på tisdag. Jag är subjekt, ska är predikat och till doktorn på tisdag, där har vi utfyllnad. Hon talar om vem jag ska till och när jag ska till doktorn. Nu kan jag bryta ut det här. Om jag vill betona att det är på tisdag, alltså tiden, när ska jag egentligen till doktorn? Då kan jag säga så här istället. På tisdag ska jag till doktorn. Och vad har hänt när vi flyttade tidsangivelsen till första platsen? Jo, det blir betoning på det. Det är på tisdag jag ska till doktorn. Men sen blir det omvänd ordföljd. På tisdag ska jag till doktorn. Ska-predikatet hamnar före subjektet. Jag kan naturligtvis välja att bryta ut något annat och sätta det först. Som vem det är jag ska till. Så här. Till doktorn ska jag på tisdag. Samma grundregel att när vi flyttar den här utfyllnaden till doktorn och sätter den först, då blir det betoning på det. Det är det som är det viktiga. Och det blir omvänd ordföljd att predikatet hamnar före subjektet. Sen kan man använda de här det är-formuleringarna. Så här till exempel. Det är på tisdag som jag ska till doktorn. Och det är till doktorn som jag ska på tisdag. Så där kan man också göra. Då vänds inte ordföljden kan man se. Utan den ligger kvar. Det är på tisdag som jag ska till doktorn. Det är till doktorn som jag ska på tisdag. Då ligger subjektet fortfarande först och predikatet sen. Det här brukar vara lite komplicerat. Du behöver inte ha koll på alla de här detaljerna med en gång. Men ändå bra att känna till och kunna gå tillbaka till de här med den omvända ordföljden. Slutligen börjar jag säga någonting om utrop. Det är bra att känna till att utropssatser, lite unikt på svenska, kan sakna subjekt. Det här är alltså ett undantag från regeln att en fullständig sats, en hel tanke, språkligt sett ska ha både subjekt och predikat. Det gäller inte riktigt för utrop. Det har att göra med att direkta utrop ofta förekommer i ett sammanhang där det är självklart vem det handlar om. Till exempel, om jag säger så här. Kom hit! En befallning och det är väldigt uppenbart då vem det är jag riktar det till. Och då behövs inte något subjekt där. Jag behöver inte säga kom hit du. Även om det naturligtvis också går om jag särskilt vill försöka betona vem det är som ska komma hit.
På samma sätt kan det se ut med stängfönstret. Det också saknar subjekt. Det behövs liksom inte. För det är så självklart. Jag säger det till den som står nära fönstret förmodligen.